Okay, gut, Moran Leopa. Das ist schon ein spontaner Blog. Ja, ich interessante Blog hier haben. Der ist der 26. Januar, ich schaue 0756. Und ja, bitte um. Der Tages Outfit, ein paar Büchser von Shein, Fokusen sind bra. Und dann ein Polo, Treja, som kommer från H&M, kanske, tror jag. Och sen ännu en sån här svart läderjacka från Shein. Och så har jag bara upp håret nu och jag har inte spinkat mig någonting idag. Så, blir helt ospinkat och sådär. Men nu, idag har jag en lång skoldag, så från 8:15 till 16. Och sen ska jag på kvällen typ städa, men jag vet inte. Vi får nu se vad jag hittar på. Men jag brukar aldrig ha håret så här, men idag kände jag för att ha det liksom bakom öronen och sådär. Och typ fram med de här örhängena. Yes, men nu drar vi mot skolan. Yes, nu är klockan 08:49 och jag spelar en låt för mig är med. Men alltså jag fattar inte, eller det låter lite skit när jag gör. Nu är ju inte det här på den än. Ja, och sen så ska jag behöva öppna också gitarr. Så det kanske jag ska göra på det. Oj fan. Oops. Ja, det går skit alltså. Ja, men nu så ska jag käka frukost. Så jag har en sån här. Riktig god och en banan. Alltså shit, nu när jag spelar den här låten jag ska spela så låter det som en helt annan. Typ den här. Is in my mind. Men det är egentligen... Okej, så det nu är klockan 14:45 och jag har just nu sån här, eller vi har liksom haft timme här då, men jag blev inte klar med det på timmen, så att jag gjorde det nu, och nu börjar min nästa timme, jag har kö nu, sista timmen då, gud vad det är kul, ja, jag har kö nu då, så det slutar 4. Jag är så trött. Ja, jag har haft, eller jag hade första timmen sång, sen hade jag matte och sen var jag åt och sen har jag haft samhällslära 4 och nu har jag haft samhällslära 5. Okej, nu har jag faktiskt hunnit hem, men klockan är 16:11 nu, jag är jättepissnödig och jag har då haft lektion, eller sista lektionen nu, så jag har slutat skitkönt. Det var ändå inte så jobbigt då, alltså jag tänkte att det skulle bli skitjobbigt när jag har en lång dag, men alltså det gick ändå snabbt. För jag har, alltså samhällslära är skitkul. Alltså verkligen, jag gillar verkligen att vara på timmarna för att nej, jag har bara massa roliga timmar nu. Alltså jag är typ rädd för nästa period för att det är som, jag har massa kul nu bara. Och lätt och sådär, jag har som äldstestans, jag har bildkonst, spel, jag har kör. Okej, kör är inte så kul. Ja, jag har matte, men det är nice då man fattar. Alltså idag somnar jag på timmen typ. Och det är så jobbigt när man väl ska kolla och sen så... Men nu ska jag helt enkelt in, men jag ska ha städ idag. Men vi får se när det blir. Men det ska bli så skönt att gå och duscha idag, eller få göra det idag. För jag känner mig lite nasty, men jag brukar alltid duscha liksom efter jag har varit städat i pulsen, för att det är liksom nasty där, alltså. Alltså det är som sådär att det springer liksom silverfiskar överallt och spindlar och shit och... Ja, så då blir det nice att duscha efter. Men alltså gud, det är så fint idag. Alltså igår så snöade det ju så sjuttons. Men alltså wow, jag älskar det henna. Speciellt när det blir som så fluffigt på träden och... Nej men alltså det är så mysigt hörni. Åh! Sen kommer en ansiktsmask här och bara nöja. Hehehe!
Okej, hörni, nu har klockan blivit riktigt mycket här. Klockan är 19.05. Jag fyllde många senast när jag kom hem. Då, direkt jag kom hem så åt jag. Jag lagade en pizza för jag var så sugen på det. Så jag åt en pizza och sen så har jag redigerat nu. Så att jag redigerar klart en video och lagat thumbnail och allt sånt där. Så det är bara att publicera den nu som näst. Han vill inte vara här. Vi kan se du. Se där. Här, fram där. Oh. Ja, men jag ska nu helt enkelt till pulsen. Just det, jag måste komma ihåg att ta högtalare. Men ja, jag ska helt enkelt till pulsen och städa. Får försöka göra det fort. Ding. Och jag har också bytt om till mysigast kläderna. Sådana här mjukisbyxor och stickasockor. Alltså, jag fick mitt i allt skitkallt. Så därför är det också nice att få till pulsen nu då städ. För att vid pulsen får man alltid riktigt varmt. Så riktigt nice. Och så har vi den här med. Den matchar ju riktigt sockorna. Let's go. Var är du? Kom då. Okej, jag vet inte hur jag ska göra. Okej, nu har jag kommit hit vad jag ska städa. Nu är det en massa personer där. Och det är som ett så här omklädningsrum för fotbollsspelare och hockey. Eller rinkbandy och sånt där. Och nu är det massa personer där. Det ser ut som att jag är på väg bort. Alltså så typiskt nu när jag för en gång skulle ha tagit mig hit. Alltså det är alltid så. Men jag tror det är på väg. Ja, jag ser att han tar bort några skrinskor. När jag sitter här i bilen och väntar en stund. Och det tog också ett tag nu. För att jag kunde inte ta lilla bilen. Nu när jag har tagit bort allt det. Så jag kunde ändå inte ta den för den hade ingen motorvärmare och sådär. Och så jag väntar nu på att mamma kommer bilen. Men det var ju också lika bra för annars skulle jag ändå vara där. Alltså shit, saker och ting går verkligen inte som planerat nu för mig. Alltså i helgen när jag skulle tvätta bilen så tog det också typ 4 timmar innan jag kunde börja tvätta den. För det var så mycket struggles. Och nu var det liksom fullt med folk. Men jag tänker städa det idag. Alltså jag måste göra det. Det är liksom last day call. Nej, jag vill inte skjuta upp det någon mer. Och idag, alltså jag var ändå som så här taggad på att liksom lyssna på musik och sådär. Så jag tänker jag får eller jag är hem. Men jag tänker att jag typ redigerar en video nu kanske. Eller som någon timme och sådär. Typ runt 10. Ja, något sånt. Alltså klockan är liksom 20.35 nu. Så kanske om en timme. Nu ska jag käka lite lasagne här som mamma lagade för några dagar sedan. Och så har vi lite sallad. Okej, så där nu har jag då redigerat typ alltså halva videon här. Alltså det känns sjukt bra. Jag kommer typ ha 2 videos färdigredigerade idag. Då är det liksom till näst den här videon nu just. Alltså det går fast nu. Men det är riktigt nice. Jag vill få upp så mycket jag bara kan. För nästa period vet jag inte, jag kanske har ganska mycket läxor som nyst har jag typ inte alls haft något. Alltså verkligen inte några läxor alls. Så det har varit jättechill så jag har ju liksom haft tid för YouTube då och sådär. Men jag vet inte, vi får nu se hur det blir. Alltså det kommer ju inte dö ut för att, alltså speciellt helgerna har jag ju som inte någonting då. Men vi får nu se det sen, senare. Nu är klockan i alla fall då 22.28. Men ja, nu så ska jag helt enkelt vara till pulsen. Alltså det känns så konstigt att jag ska få dit nu. Men jag har bestämt mig för det. Så nu kör vi. Oh my god. Lamporna får just. Oh my god. Nu får alla lampor. Gud, det kommer bli mörkt. Alltså gud, jag är en person som verkligen blir. Eller kan göra så att jag blir jättenojig. Skrämmer upp mig själv. Alltså nu är det en annan bil här. Vilken bil är här 10:30 på en tisdag? Nu kör den iväg. Hoppas inte den kommer hit till mig. Nej. Vad fan, den kör hit bredvid mig. Vad fan gör den? Snälla, jag blir skiträdd. För nu ska jag som spring där och låsa upp en dörr. Men jag exposar mig här nu. När jag har lampan på. Okej, jag springer in hörni. Okej, det här var inte här tidigare. Men jag tänker, alltså det har ju folk här idag så det är väl bäst att städa bara. Ja. Alltså, gud vad rädd jag var. Eller är fortfarande. Alltså, det är så läskigt. Det är som fönster här längs med hela och det där bilarna. Och jag skrämmer upp mig själv. Det är det som är också ännu värre.
Men det är som just när det borde bli sent så jag tänker allting. Alltså det är lika mörkt klockan 6 och fastän det skulle vara en bil här så skulle jag vara lika rädd. Men alltså nu är jag typ skiträdd. Alltså åh. Men man har ju läst om allt möjligt som har hänt så det är väl bättre att vara rädd än att vara helt orädd och sen bara händer något. Så jag typ satt i bilen 5 minuter före jag sprang hit. Alltså. Men vi städar nu här i alla fall. Så lägger jag nu på jättehög musik så att jag inte är rädd. Okej, så där hörni, nu är jag finally klar. Alltså gud, jag fick så sjukt i axeln när jag badde på ena axeln. Men jag är klar. Alltså det är så skönt. Alltså det är påsen, ser ni? Det är som alldeles för små och sen blir det så elektriska så alltså nej. Det där blir aldrig bra och fastän jag lagade bra liksom så där att påsarna går som så där över hälften att det liksom finns inte något hål så lyckas ändå alltid alla få det ner i liksom inte i en plastpåse utan i själva roskis grejen så jag måste plocka upp det så att alltså det där är så skit alltså. Men ja, nu har jag det hennan näst på såna här. Och jag ska typ föra det där till dagis roskisen. För att det finns inga roskis här. Här är det bara sån där. Typ kanske dagis. Eller är det dag? Alltså det där är yngre än dagis, jag vet inte riktigt. Men det finns inte här mer. Och den där containern blev uppbränd. Så att jag får till dagisen. Men alltså ni ser ju hur mörkt det är. Alltså det är helt sjukt. Nej, jag kan inte ens visa så man ser bara mig men. Där, det där enda ljuset som finns. Nej, det kommer vara skitläskigt att vara vid dagiset. Ja, men jag har nu i alla fall dammsuga, moppa golven, tvätta vässorna, torka av alla handtag och vässor, bytt roskisar. Ja, det var väl det. Så nu ska jag bryfa hem och ta en dusch. Alltså, this is going to be so nice. Yes! Så, let's dra hemåt. Okej, så nu har jag då kommit hem och jag har duschat och jag har redan invigt min den här som jag köpte i min förra vlogg. Så det var igår. Men ja, nu så ska jag då göra min hudvårdsrutin, eller alltså det är nu inte så mycket till det. Alltså jag bara tvättar ansiktet med typ sån här shower gel ansikte. Så jag vet, det är inte bästa. Men jag har inte sett något negativt på det sättet. Och sen så ska jag använda det här, ja, det här. Och det, alltså, jag tror att det är det som har gjort att alltså, min hy har blivit riktigt bra. Alltså det är helt sjukt bra det liksom har blivit. Alltså jag har haft som så här, eller jag vet inte, typ är liknande. Ni ser här är det lite mer som sådär. Men liksom här har det ju typ varit helt bort. Och det har varit extremt mycket mer där. Nu är det typ bara lite runt näsan. Men alltså så här bra hy har jag inte haft på vem vet ens hur länge. Så jag tror det är faktiskt tack vare den där för p-pillerna. Det kan inte vara det. Jag har sån där acne-medicin i den. Men alltså första månaden var det bra. Men sen blev det bara sämre. Så att ja. Men alltså så jag kan verkligen rekommendera det. Jag har liksom köpt det här för skitlänge sen. Men jag har som inte använt det alls då. Men nu använder jag det varje gång. Och alltså det ger verkligen resultat. Så ja. Och sen så använder jag nu den här moisturizern till. Jag brukar egentligen använda den här. Men den är liksom helt slut nu så. Och sen till sist till håret använder jag den
här. Så ser den ut. Alltså, jag hoppas att den hjälper. Det känns som att det, eller det blir ändå ganska nice. Men jag vet inte. Det är så oklart med just sån här hårgrejer. Alltså det kan ju vara att det bara känns men inte ändå. Men däremot huden så ser man ju direkt. Så, very nice. Okej, hörni, nu blev jag mitt i allt jättetrött. Jag då fixa klart allting så att jag tänkte att jag skulle köra mer, men jag tror inte jag gör det. Och det kanske, alltså det kan hända att jag äter typ apelsin eller sådär. Men jag tänkte avsluta vloggen här. Jag vet inte riktigt hur den blev nu då idag. Men det gick ganska mycket fel idag. När jag 3 gånger måste få dit och ja, det tog mycket tid helt enkelt. Men ja, jag hoppas helt enkelt att ni ändå gillar att få hänga med på en helt vanlig dag i mitt liv typ. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera, så syns vi i min nästa video. Hejdå!